I nästa vecka drar den 35:e internationella kortfilmsfestivalen igång. Kan du berätta lite om hur den startats och utvecklats genom åren? Ja, absolut. Festivalen startade 1982 på det som nu är Lilla Teatern på Sankt Persgatan. Och då hade festivalen ganska omfattande visningar redan första året. Det startade som en internationell kortfilmfestival. Men redan första året så hade festivalen ungefär 50-55 filmer i programmet. Nu har vi strax över 300 filmer, så att det är klart att det har hänt mycket. Men det programmet som visades då på första festivalen var väldigt kvalitativt och väldigt bra. Sen så utvecklades festivalen under 80-talet till att även visa långfilm. Och då hade festivalen en väldigt stor publik och växte sig ganska stor i staden. Och sen så på 90-talet så gick det tillbaka till att bli enbart kortfilm, och från det så har vi kanske byggt ett lite större rykte som internationellt så som en stor kortfilmfestival, och varit ute på mycket festivaler och träffat branschen och gjort massor av olika aktiviteter för att nå hög status i filmbranschen helt enkelt. Och där har vi ju då bland annat Oscarsstatus idag, och vi har nominering till European Film Academy, European Film Awards, och vi är också erkända av BAFTA, brittiska motsvarigheten till Oscar kan man säga. Långfilm, är det någonting ni är intresserade av att gå tillbaka till, eller? Vi är intresserade av långfilm, men som det ser ut nu så kommer inte festivalen att börja visa långfilm. Det är väl delvis för att det redan idag finns stora internationella långfilmfestivaler i Sverige som blandar långfilm och kortfilm, men det finns ingen som förutom vi som har det här internationella kortfilmsfokuset, och det är det som gör vår festival speciell och det som jag tycker är roligast att jobba med den här festivalen också. Du nämnde möjlighet att nomineras till en Oscar. Kan du berätta lite mer om den möjligheten? Absolut. Vi har varit Oscars nominerande, eller vad man ska kalla det, för vi är erkända av Oscarsakademin sedan 97. Och det innebär att vinnaren av Uppsala Grand Prix, som är huvudpriset i internationella tävlingen, och vinnaren av pris för bästa svenska kortfilm i den nationella tävlingen, de två filmerna har möjlighet att nomineras till Oscar året efter. Och då får de helt enkelt anmäla sin film till Oscarsakademin, och sen så ser deras jury filmen. Och hade inte filmen vunnit här, då hade de inte haft den möjligheten. Nej. Så det är den möjligheten som vi ger de filmerna. Kan du berätta lite om vad ni tittar efter, lite kriterier, när ni tittar på tävlingsbidrag? När vi väljer ut filmer så har vi lite olika programgrupper och lite olika programsättare så som... där vi jobbar lite olika, men om man kollar på tävlingssektionerna så har vi alltid en liten programgrupp för varje sektion. Internationella tävlingssektionen får vi in så väldigt mycket film, vi får in 5000 filmer där. Så att där har vi en grupp på 10 personer som kollar på film. De kommer in med sina egna tankar om film och sin egen smak. Och den låter vi liksom få utrymme i programmet. Men sen så har vi massor av olika kriterier som att vi vill att programmet ska vara jämställt, att det ska finnas olika typer av människor representerade, att det finns en mångfald i programmet. Det är ett av kriterierna. Annars så skulle jag säga att huvudkriteriet är att det ska vara filmer som vi i urvalsgruppen gillar. Och då tänker vi att det urvalsgruppen på något sätt speglar vår publik också. Att det, gillar vi det så är det något som är värt att visa för en publik också. Så att det är väl egentligen ganska, ganska subjektiva urvalskriterier. Förutom de här kriterierna att vi vill ha bredd vad det gäller länder
och jämställdhet och sådana saker. Mm. Finns det någon skillnad mellan era kriterier och de kriterier som finns vid Oscarschansen? Ja, det finns det väl egentligen. Så det, jag tror om den juryn som väljer ut Oscarsfilmerna, de tittar nog inte så jättemycket på bredd och mångfald, utan de väljer ut de filmer som de tycker är de allra bästa. Sen så när vi ser vilka filmer som blir Oscarsnominerade, så är det oftast filmer som kanske är lite närmare Hollywood-traditionen att berätta. Och det som vi visar på festivalen kanske experimenterar lite mer med filmkonsten och är lite mer konstnärligt på ett sätt, skulle jag säga. Medan det som blir Oscars-nominerat är oftast lite mer liknande det kommersiella. Du pratar ganska mycket om representation. Har du sett i urvalet att det speglar sig politiskt, krissituation runt om i världen, ekonomiska problem och så? Absolut, det finns ju jättemycket både i våra tävlingssektioner där vi visar en ny film. Sen så har vi också i specialprogrammen där vi sätter sammans särskilda program på teman och så har vi till exempel ett program som handlar om Syrien, som heter Syria Now, där personer som är filmskapare som är verksamma i Syrien har fått berätta sina historier, så man får en blick inifrån istället för den här nyhetsblicken som alltid kommer utifrån på något sätt. Att vända på den blicken på något sätt. Om vi ska runda av lite, har du någon lite tips som du hoppas på att besökarna ska kunna ta med sig när de har varit på festivalen? Ja. I år så har vi satsat lite extra på evenemang kring festivalen och så. Och där har vi bland annat en visning som kommer vara utomhus på byggnader runt om i staden, där man kommer vandra runt i staden och se film. Och det är en visning som heter Wallace Screen. Och det tror jag kommer bli väldigt, väldigt häftigt. Det är fri entré och kommer börja på Celsius-torget. Det är på fredagen under festivalen klockan 19 så kommer vi börja gå från Celsius-torget och så kommer vi vandra runt i stan i en och en halv timme ungefär. Sen förutom det så har vi en konsert med två hiphopartister som heter Beri och Jacke på konserthuset, eller i samarbete med konserthuset. Vi har ju massor av program såklart där är det ibland lite svårt att tipsa om något specifikt, men det stora specialprogrammet i år handlar om musik och kortfilmens relation till musiken och musikalisk film helt enkelt som jag verkligen kan rekommendera, att det som jag tror kommer bli en favorit bland publiken. Mm. Ja, med det så får jag tack för så mycket. Tack så mycket.